Hej och välkomna till ytterligare en ny vlogg. Eller en dag på jobbet, kanske jag ska börja kalla dem. Just nu är vi på väg till Växjö. Jag har ingen vagn med mig. Den står utanför Fliseryd. Ställde av den igår på bilburken. Lastat och färdigt. Eftersom vi är på det hållet så är det onödigt att dra med sig vagnen och lasset till Mönsterås för att sedan åka tillbaka igen. Dels tar det ju längre tid och det går åt mer bränsle, så då väljer man ju att ställa av det åt det hållet man ska sen. Och vi ska ju mot Växjö, så därför gör jag så. Jag ber om ursäkt för den så kallade tvättvideon. Jag tog bort den för det, jag var själv inte nöjd med den. Jag har inte filmat någonting, så jag tänkte jag filmar en dag här nu och ser om jag får ihop tillräckligt med material för kommande video. Och det är snorkallt i bilen, så jag sitter med jackan på mig. Och nu ökar det fläkten till fullt här, för jag har fläkten på high och värman igång och allting medan jag kör, för att värman hade inte gått i natt. För det är väl en dag i veckan kanske bilen är varm när jag kommer. Annars har den slagit ifrån. Men ja, ni kommer knappt höra mig nu när fläkten går så här högt, men vi syns när jag ska koppla vagnen. Ja, jag kände att kameran var lite felinställd, så jag ber om ursäkt för den dåliga vinkeln som var tidigare. Men varför är värman på hela tiden? Jag har ett larm här igen. Så. Vi kom, det var Fliseryd vi passerade där precis, ställt vagnen mellan Fliseryd och Ruda, en liten bit bort här bara, så vi är strax framme. Så vi plockar upp bilburken och sen kopplar vagnen. Och sen tar vi en kik runt om vagnen eftersom den har stått ute i ingenstans, så vill jag kolla så att allting fortfarande är låst och skåpen och sånt är stängda och sådär, så ingen har varit och rotat i vagnen och dummat sig. Och nu ser jag vagnen. Bakom den där reflexskylten på högersidan står den. Oj, de såg vi inte mycket i. Oj. Hydrauloljan fortfarande kall, så då är den lite svårkörd, kroken. Och ner med bogen.
Handburken är låst. Skåpet är stängt. Bakburken är låst. Det är stängt, orört. Men jag rullar emot Växjö nu, så ja, då är vi tillbaka ute i skogen. Jag ska lasta på den vägen där. Huggen är här nere till höger på denna vägen som går in där och kör. Men de har varit där och kört på andra vägen igår och den sträckan är färdig, så jag tänkte jag tar burkar därifrån. Vägen rakt fram här som vi följer just nu går inte att köra ut, för det kommer en låg bro här framme under E22. Så vi ska vända i den här korsningen här och hoppas på att det går vägen. Nu när jag filmar det kanske bara går käpprätt åt skogen. Det gick ju bra igår, men då filmade jag ju inte. Då gör vi ett tappet försök nu. Och lyckas på första. Jag slipper skämmas för hela svenska folket på YouTube. Och detta är ju en högerbackning. Det är ju felsidan, brukar man kalla det. För man ser inte var vagnen tar vägen redigt. Gick det ju inte på första bara för det. Som sagt. Bara för jag filmar. Det är hyfsat bra ändå. Högerbackning vill man ju egentligen inte göra, för att det är ju felsidan som sagt. Man ser inte riktigt. Det är ju lättare åt vänster, för då går du kolla så. Dock är det jättekonstigt, för jag har lättare att backa åt höger. Men det kanske jag har med det att göra. Jag ser inte vad som är på väg att hända, så det är bara fortsätta. Kan vara så. Illa faktiskt. Jag har lättare att vända åt det hållet. Eller backa in släpet åt det hållet. Ska vi sänka luften ner med bogen. Ja, ska jag koppla loss vagnen. Och den vägen jag backade in på och vänder nu. Det är den vägen jag ska in och ställa burkar på. Så jag filmar väl lite när vi åker och kollar vad jag ska ställa första burken, och sen filmar jag väl när vi hämtar första fulla då. Så gör vi. Vi ser vart vi ska ta vägen. Första vägen till höger, sa han. Och det är nog den sträckade där. Oj, här står jag en full burk med.
stod den där nyss? Nej, jag har inte kört här idag, nej. Just det. Och igår jag kom ut där. Mitt emot containern, så att säga. Vi slänger in burken här då. Där får jag dit en burk. Och där får jag nog in en burk. Det var Leif. Det är han som ska köra dumpen. Och den burken kan jag inte ta med mig nu, nej. Ta fram burken först. Ja, jag fortsätter att köra ut burkarna så får vi hämta fulla där borta sen. Så kanske det inte blir en jättelång vlogg det här. Men det kan ju vara lite avkopplande att kolla på en kort också någon gång. Vi hämtar ett lass på denna vägen och där ser jag ju en burk med en gång. En 45, så den ställer vi bak på vagnen.
Förra gången när vi var här så var vi också på den här vägen här. Och sen var vi där inne. Det är skönt när man kommer till ställen man har varit på. Då kommer man även ihåg var det går att vända och sådär. Det är lite värre när det är nytt. Förhoppningsvis behöver de fler burkar här ute, för då åker jag ju hit när jag har lossat Växjö andra lasset här nu, och sen åker jag hit och skiftar igen och sen åker jag hem, för den vägen vi plockar upp den här på går raka vägen ut till E22. Så den är bra, då blir det smidigt att åka hem. Då kan jag nog lasta på den vägen. Bara fyra på den här vägen. Vi
var ju lite tråkigt. Då skulle jag kanske inte ta de här egentligen. Då kan jag lika gärna lasta de här sen. Jag vet inte hur jag ska göra. Om jag ska lasta dem sen eller nu. Nej, vi tar dem sen istället, gör vi faktiskt. Kan jag rangera på dem här på raksträckan. Jag tänkte det smidigare. För förmodligen ska jag hit och ställa ut burkar igen. Där jag var förut. Och sen kopplar jag vagnen och så drar jag med den ut hit till de här burkarna och lastar dem. Och sen, ja precis där burkarna stod. Jag vet inte om ni tänkte på det. Men så såg man ju E22. Precis bakom kurvan där. Så det är 70 meter eller något ut i E22, så svänger bara höger där och så åker ner till Mönsterås, så är vi hemma. Jag vet inte varför jag blinkar, men det är en vana. Den burken säger jag faktiskt pass på. Orkar inte näta. Är den blå här full? Nej, den är bara halv. Ja, okej. Okay. Och en jädra råg i dem här. Jag är allergisk mot det ju. Den här burken stod ju inte i någon vidare bra vinkel. Vi får se om vi kan ordna det på något sätt. Jädra skillnad. Trycka ner bogen först.
styr. Tusan om det går att vända här alltså. Varför är du så mjuk bil? Svajar och gungar här vilt. Den var otäckt svajig den här burken måste jag säga. Han är nog topptung. Något fruktansvärt. Lägger lätt flis i botten och tungt upp på. Ser inte fram emot att ställa den på vagnen. Av någon anledning så blir det konstigt. Nu ställde jag vagnen längre bak än vad jag gjort de andra dagarna. Men det blir något konstigt just det. Det blir sådär som jag förklarade i någon annan video att den vrider sig. Nu ser jag inte om det kommer någon därifrån. Nej, det gjorde jag inte.
Ja, jag vill verkligen inte ta dem där. Jag orkar inte näta. Jag tror det ska finnas en till här nere. Ja, det jag gjorde med den där bil eller släpburken där förresten. Då släpper man bara bromsen och så fortsätter man att köra. Så står han still på vagnen. Och sen när man har fått ner den tillräckligt, ja, där man vill, tycker det är bra vinkel, så är det bara att backa in den istället. Så är det mindre risk att burken vrider sig eller välter eller sådär när man rangerar på vagnen. För så fort jag försökte köra så bara vred han sig, så jag. Så då tänkte jag, nej, då struntar vi i det. Här står ju faktiskt en burk. Ska vi se hur jag ska komma åt den. Står ju bilen i vägen där. Jag har ju boggin nere nu också, så det... Det är ju inte det bästa. Men som personbilen som kom där när han arrangerade, han var klok som stannade ifall det skulle gå åt pipan. Sen vet jag inte om han stannade för att han begrep att det var, kunde vara farligt, eller om han stannade för att han såg dumpen och inte trodde att han kunde komma förbi. Men oavsett så var det väldigt bra gjort, så man inte kör upp jämsides ifall det skulle gå åt skogen. Så är det inte så mycket kvar av bilen sen när containern faller över den. Den här burken var betydligt lättare. Man får inte bli här på vägen. Och så är det mycket river man upp när man bara behöver ändra vinkeln lite på containern. Ja, tyst på det antenn. Nej, inte växla här nu. Då är det bara den burken där, den som står i korsningen. Då finns det ingen mer här nu. Och sen tar jag de där tre som står där ute nästan vid E22. Vägde 9,5-10 ton omkring, så bilen väger strax under 30 ton. Den får väga 32 eftersom det är en 3-dem. Det var inte så mycket råg i den burken. Det kommer packa ihop sig. Det sjunker rätt mycket när man kör lite.
av vibrationer och gupp och sånt på vägen så komprimeras det lite. Det var värst. Vad hög bilen var. En last på och så ska den gå rätt i. Eller bogen nere rättare sagt. Jag har ställt in dragstången så. Ja, då kopplar vi vagnen, sen åker vi. Jag tar en halvtimme här. Eller? Nej, jag tar en efter Fliseryd. Så gör jag. Jag ska vänta på att vagnen går upp. Sen åker vi och tar rast på Fliserydvägen. Där vi kopplade vagnen i morse tänkte jag att jag tar. Bör hinna dit utan problem. Men vi ses om en stund. Hej! Då är vi tillbaks i skogen. Och ska lasta. Sista lastningen nu innan helgen, äntligen. Ställde av burkarna på ett ställe. Jag vet inte om jag har filmat det, men vi har varit där också innan. Det har jag nog filmat skulle jag tro. Det går att rangera här. Jag hoppas jag verkligen att det gör. Hittar ingen bättre ställe. Får åka svinlångt i så fall. Men det här går inte att börja så nära kanten ser jag. Jag kan inte börja ratta över. Jag fick lite frågor som jag inte har besvarat på i kommentarerna. Det första jag kan svara på med däcken är att nej, vi har inga speciella däck utan det är vanliga. Och kollegan hade väl bergdäck på sin bil ett tag, så här grovmönstrade, men det var inget vidare att ha faktiskt. Så det struntade han i och gick tillbaks till normala däck. Så annars är det inget speciellt så. Vi har ju rätt mycket vi kan göra. Eftersom vi har tridenbilar så har vi ju tandemdrift också och sandlådor, och i värsta fall har vi ju snökättingar om det inte skulle fungera, förutsatt att man vet hur man monterar dem, för det har jag aldrig någonsin behövt göra. Och det andra var varför jag ibland kör med diffen i ute på vanlig väg. Då är det ju bara axel 2 och 3, så alltså det lättaste hjulet på axel 1 och det lättaste hjulet på axel 2 driver. Annars är det ju bara drivning på axel 1 på det lättaste hjulet. Så alltså två däck. Nu är det ju fyra däck. Drar jag i full diff så blir det ju 8 däck som driver. Men då är det väldigt svårstyrt, för då vill bilen nästan till 100% alltid gå precis rakt fram. Men anledningen till att jag kör med mellandiffen i är för att om jag inte har den i, det är halt ute på vägen.
eller risk för att det är halt ute på asfalten, så har jag mellandiffen i för att kunna justera trycket ifrån fjärde axeln till drivaxlarna. Jag kan inte justera trycket om jag inte har diffen i. Så det är förklaringen till varför jag ibland kör med den ute på väg. Måste gå och plocka bort den där jorden. Jag vill inte ha den i vagnen. Gammal bark eller något som har etsat sig fast. Nu vet jag inte ens om jag kommer förbi min egen vagn här, men det hoppas jag. Ingenting jag direkt tänkte på i för sig när jag ställde mig här. Men det går. Om kanten bara håller. Vad är det gunga? Jag vågar inte ens snabbköra.
Men jag sa att det var typ 70 meter till E22 härifrån. Men enligt den här skylten som sitter där borta så står det 150. Men det vet i tusan om det kan vara så långt. Det känns verkligen inte så långt. Det är 22 som syns där. Ja, det är som om en bil kom där. Sextiotre sjufem. Ja, det var det. Nu är inte vagnen låst. Så, då låste han. Får vi se, om jag tvättar under helgen nu så skriver jag en text i skärmen här. Annars tar videon slut. Och jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat. Och tack för alla fina kommentarer. Eller alla kommentarer ska jag säga. Jag uppskattar allihop. Oavsett vad det är. Tvättvideon som sagt. Jag ber om ursäkt för att du inte kan få dina 17 minuter tillbaka. Men jag ska försöka göra en betydligt bättre. Det är bara att när det är så här kallt så är det svårt. Jag vill inte vara ute och frysa. För det tar 2-3 timmar att tvätta en lastbil. Om man ska göra det ordentligt så tar det betydligt längre. Och bara så där som jag tvättade den i videon där tog ju 1 timme och 5 minuter tror jag. Jag hade stått och spelat in. Och det var ju bil och släp. Nästa video med tvättning tar jag enbart bilen. Det är lite lättare. Vagnen är tråkig att tvätta. Jobbig. Det är så mycket vinklar och vrån. Speciellt om man är ramren och spolar det i ramen. För då blir det andra sidan skit igen. Och så måste man vara där och spola och flyger över till andra sidan. Ja, det är fruktansvärt tråkigt och jobbigt. Men återigen, tack för att du har tittat. Syns i nästa video. Ciao!